Jungle. Hei, og velkommen til Destroyer Live nummer 78, er det ikke det? 78. Ja, 78 som vi sier på norsk. 78. Det var jo det året solskivorna kom. Ja. Så att, Vad... Ja, du... Ja. Nej, men vi har haft två avsnitt nu på sista tiden. Vi har pratat om Vinnie Vincent och i förra avsnittet så... Hade vi Didi Vinesen till Sean Delaney? Ja, och varför ska man lyssna på det avsnittet på engelska för de som inte har gjort det? Vilka detaljer är spännande och det är många kul historier om Kiss och Bill O'Coin och Sean Delaney från 70-talet och det är någon som är jävligt kul för scenen och nej för senare år och den där historien om Mercedesen han beställt och aldrig hämtat den är bara så jävligt bra att väldigt kul kvinnor och intervjuer och sånt väldigt rolig och till möteskående var hon och så att som man kan säga att det är lite unika Kiss stories som man inte har hört innan eller jag har inte hört någonting av det som är där. Mm. Just att hon var med så. Väldigt väldigt tidigt på 70-talet där också och så där så att det ja. Nej, det är fräckt. Ja, just det. Och då Gene betalte för bland annat Gene betalt för begravelsen till Sean och historien om för Sean blev bort och sånting. Det är väldigt mycket spännande. Ja, finns massa stories. Så, Så det och i detta avsnitt ja men det är jättekul. Och detta avsnittet nu idag så det är 100... kommer vi att prata med vem då? Carl Linnaeus. 100% Carl Linnaeus och nya boken han är med som med Johan Kilberg och Mats Vassfjord Kiss Classified. Ja. Så ja, du driver upp henne runt i det där nya rummet ditt så att jag blir nästan åksjuk när jag tittar på din kamera för det du håller på. Ja, ja men det är det ett Kiss-bilde till i bakgrunden som är på väg upp eller? Nej, jag vet inte. Jag har inte planerat mitt rum än här hur jag ska göra riktigt här. Så att jag får bo in det först här innan jag bestämmer mig. Men jag är lite sugen på någon snygg 75-bild, alltså från 1975, svartvitt. Någon sån här riktigt grym live-bild där man även ser lite publik och man ser den här energin som var under... Vänt 2 sekunder för vi... Ja. Ska han hämta någonting här som ja, han är stilig, våran norrman alltså. Ja, han är det. Han får stilpoäng. Ja. Ska vi se vad han hämtar för bilder. Ja. Gud, vad spännande. Ja. Nu plockar han fram en denne bild. Denne skulle ha haft. Ja, den är snygg. Signerat av Len Delessio. Ja. Den är för jag vill ha lite. Ja, den är från 75. Den är 75, signerad av fotografen. Ja. Men även den bilden är jävligt snygg som jag avslaget på första turnéprogrammet. Ja. Den bilden är jävligt snygg, den har jag alltid gillat. Ja. Men det är han. Ja, men det vad heter han igen? Det var det är en bra fråga. Jag husker det är han men det är han som har tagit massa kule bilder, men väldigt få av dem är i boken hans. Mm. Okej. Okay. Ja. Mm. Så det. Men nu ska vi prata om Carl Linnaeus, nej eller Kiss Classified och köp boken när den kommer. Ja. Jep. Ja. Då har vi glädjen att ha med Carl Linnaeus igen. Det är snart 3 år sedan du var med förra gången, var det inte det? Är det så? 2014 måste det vara. 3 år sedan tror jag. Ja. Det börjar och vi har hållit på en stund. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Men idag... Ja, nej men Carl, för mig var ju helt okänd fram till 2012 någonting och sen har du ju varit, de sista 5 åren har du ju varit
Du har kommit ut i kissvärlden. Eller? Jag har kommit in i ditt liv. Ja, det är ja precis. I många andras liv också. Ja, men du har kommit in bra där, får jag säga. Du har tillfört jättemycket, så det är bara bra gjort. Ja, tack så mycket. Men, det var när jag började se för, det var när jag började se för 2006-2007 var det väl som folk kanske började att jag började komma in i kissvärlden lite mer. Och sedan så gick jag med Facebook 2010. Så då började det väl existera i den riktiga världen. Det måste jag säga. Ja, men sånn er det jo for veldig mange av oss som egentlig ikke hadde så veldig mye ansikt for andre Kiss-fans før vi egentlig Facebook startet. Det er sånn. Ja, man kan jo kolla i gamle Kiss Center-fansin for å hitte mitt navn der i gamle sminktävlinger fra 1986 og så der. Så at, jo da, jeg har vært med redan da. Man kjente jo igjen navnet, for man hadde liksom inget ansikte på navnet, utan man ja, det ble så. Nei. Det var ju väldigt smart av dig att vara med i de här grejerna nu. För då har du ju lite det att kunna... det är roligt att man har varit... Eller som du då har varit... Gjort saker i kissvärlden på 80-talet redan då. Och nu då... Ja, det är ju trovärdigt. Eller, ja, nu mumlar jag lite, men... Nej, men det är kul. Alla, ja, det är bra. Nej, men jag menar innan London 2012 så hade jag inte koll på dig alls. Alltså. Och sen, nej, men jag, framförallt så har det ju varit så roligt när du har gjort alla de här kiss-sakerna på djupet på ett väldigt bra sätt. Allt från din bok till alla intervjuer du gör. Det är ju intelligens bakom när du gör dina intervjuer och... Ja, så att det är kul att det är någon som gör ting som är lite djupare än den här vanliga skiten du plejer att få liksom. Du blir liksom, vad ska jag säga, den skandinaviska Ken Sharp. Ja, tack. Ja. Men överlag så känns det som att jänkarna inte är så förtjusta att gå på djupet. Eller, allting är väldigt ytligt i USA framförallt. Så jag tror att det är typiskt så här nordeuropeer liksom, tror jag, och vara lite mer grävande. Ha ett grävande i det hela. Ja. Det är jävligt intressant att du ställer frågor som inte några andra ställer. Det är sånt som man liksom vill höra. Annars blir det lätt att det blir väldigt mycket standardfrågor och då får du massa standardsvar också. Det är tråkigt. Ja, precis. Ja, det blir ju faktiskt själv. Jag själv vet ju svaren på alla de här frågorna, så att alla frågor jag ställer är ju sånt som jag själv vill veta liksom, och för hoppningsvis sånt som alla nerds också vill veta och ändå inte försöka bli för smal med det hela. Ja. Men vad jag försöker tänka lite är ju så här att som när du då sitter och pratar med någon av medlemmarna i Kiss exempelvis, så blir ju inte du bortdribblad, alltså eftersom du, precis som du sa här, du kan de flesta svaren på allt som är standard, då kan du rätt lätt försöka jobba bort dem från att de går in och börjar mala det här vanliga, eller hur alla politiska svaren är ju Gino Paul och grymma på. Så det är bara som om jag inte har fått svar på en fråga så får jag ställa den igen. Eller så här på ett annat sätt. Så jag får något svar som man är nöjd med, såklart. Absolut. Mm. Jag får en känsla av att ibland har de vissa saker som de vill berätta. Som är deras tankar, vad det än är. Och så vill de ha ut det till vilket pris som helst. I alla sina intervjuer, vad det nu kan vara. Och jag menar, om du då kommer med teman, typ den här, på Stanleys röst eller... Jim Simmons tung, alltså då hur lägger du upp det så, jag menar, att förklara det så här tydligt att ja, men Paul, nu ska vi bara prata om din röst här, eller hur tänker du? Ja, det gjorde jag senast, alltså, det är så med Kiss, alla de här stora banden, att de ställer bara upp på intervjuer när de har någonting att sälja in, när de har någonting att tjäna på det, såklart. Så här, annars får inte de prata med Kreti och Pleti, men faktum att jag blev lite förvånad att Paul faktiskt med på den här intervjun i Tele2 Arena här nu senast. Eftersom
jag hade redan pratat med honom i januari då för att sälja in turnén bland annat. Jag pratade även mycket om Destroyer med honom till en annan framtida omslagsartikel i Sweden Rock. Men så därför så blev det spårande att jag gick med på det här just med det här numret 100, topp 100 sångare som läsarna har röstat fram. Alltså, så det var en positiv överraskning. Men det som var lite lustigt var att det var jag och Jörgen Holmstedt som stod där och väntade i undanskuffade i någon liten lobbyaktig sak där backstage. Jag känner ju Jörgen länge. Och han skulle intervjua Gene och jag skulle snacka med Paul. Han intervjuade Gene i något annat ärende än just sångarmässigt. Men så kom jag ihåg att det är den kille som jag glömt vad han heter nu, men han är ju liksom typ kontakten mellan Doc McGee och Paul då. Så kom fram så här, Doc och Paul, de vill veta mer om den här listan där. Vilka är före Paul på listan vill de veta? Så att innan jag fick lov att komma in och träffa Paul så vill han veta vilka som var före honom på listan. Och så tyvärr så var det rätt tunga namn före honom på listan. Men jag hade ingen koll, jag brydde mig inte vilka som var före honom på listan, så jag visste ju inte det. Så på nu fick jag ringa då chefen Martin Karlsson och fråga, då lördagskväll som tyvärr så svarade han. Paul måste veta vilka som är före på listan. Så fick han rabbla upp dem, så fick jag skriva ner dem. Och det var väl bara Mikael Kiske, heroinsången, som han inte kände ändå, eller den här assistenten. Så fick jag förklara, lead singer, German band, Heroin. Så jag skrev även med dem som var på listan. Så fick jag skriva upp dem som var med efter Paul. Axl Rose och Glenn Hughes var efter Paul. Så att han skulle veta att det var tunga namn på listan. Men sen kunde jag komma in liksom och så bara vet jag. Jag håller faktiskt upp vilken del han hamnar på. Paul hamnar på plats med 13. Mm. Enligt läsarna. Jo, men det syns jag är en relativt fair plats, ja, alltså, i förhåll till. Det är snack om alla vokalister som har varit upp igenom. Det är sån där, jo. Ja. Men hur mycket tid får du när du gör en sån intervju? Alltså, hur mycket... I början var det väldigt hårt styrt, men nu är jag osäker på om jag fick någon speciell tid. Så att det är också skönt nu när man har träffat oss så många gånger att de vet ju att jag inte är den som tar upp personlig tid i onödan heller. Men vi snackade väl 20 minuter ungefär, men det var aldrig de som kom in och bröt. Liksom, utan det var att jag fick ut allt jag ville ha av det. Och han signerade min Sweden Rock-löpsedel så vackert och sådär, så han tog sig tid också. Och sedan hängde jag kvar där under en plaggspelning där, och då är det ingenting kvar att få signera, så kände jag dumt såhär, och hallå. Jag har ju också intervjuat olika personer inom olika genrer, och när man har de här kända som inte har så många minuter, hur kontra dem där du egentligen kan, du skulle kunna sitta en hel helg och prata med dem. Alltså hur lägger du upp det mentalt? Alltså du vet att du har x antal minuter med Paul Stanley eller Jim Simmons eller vad det nu är. Alltså du måste ju vara på hugget eller ja, ja. Hur känner du? Nej, det är en jävla prestation. Och tillhörande prestationsångest liksom, så här. Att man måste prestera. Jag måste prestera på 20 minuter, måste jag få ut mesta av det hela liksom, bla. Och måste verkligen vara på hugget och måste vara på topp så där. Man kan sitta och sälla bort tiden. Ja, men det är så, men det är vi flinke till, för så. Ja. Men du är väldigt rutt. Du är äldre med, du får prata först. Ja, bara för att få det lite över nå på det boka där det ska hålla på med nog Kiss Classified. Eller hålla på med, den är ju i tryck. Men det må ha varit en väldigt annan typ av arbetsprocess för dig än det du har vant till då. Det må jo nesten være mer som å, når du oversatte Paul-boka enn når du skriver, sånn som når du skrev Kiss-boka di, den forrige. Egentlig ikke. Det er vel ingen hemmelighet heller, tror jeg, at det er jo jeg som har skrivet Johans story. Ja. Jag har intervjuat honom och det är ju hans story liksom, men det är jag som har författat den. Så att det är inte bara så att han lämnar in
texta mig som jag översatte. Utan jag åkte upp och träffade Mats Vassfjord och Johan Kjellberg då i Stockholm i december. Ja. Och intervjuade dem helt enkelt. Jag hade en helg och drack pilsner och pratade om alla deras upplevelser med Kiss från 80-talet fram till nu. Och om jag behövde ställa några frågor så gjorde jag det annars lite och bara de fortsatte på liksom. Och sen så kom jag hem och så med min diktafon och så lyssnade jag av allting och så skriverade och skrev det på engelska. Ja. Så att det var ju som ett journalistjobb, arbete kan man säga, som jag är van vid då. Bara att jag skrev liksom utifrån Johans jag-perspektiv hela boken då. Men vem drog igång den här med boken då? Eller vems initiativ var detta? Eller hur kom allting igång? Första gången jag hade talat om att Johan ville göra en bok, det var ju när jag själv skulle börja med Den osminkade sanningen, som jag då skrev hösten 2012. Så träffade jag först ett annat förlag som jag trodde att de ville göra en kissbiografi som jag då var helt inställd på att göra. Men så visade det sig att de ville då att jag skulle göra den här boken med Johan. Och just då så var jag så inställd att göra den osminkade sanningen, så att jag körde vidare på det. Och sedan när jag nu blev förlagschef, som det heter, på Gain Records här i Göteborg, som då har startat ett bokförlag, det var inte alls meningen att det skulle bli en kissbok det första vi gjorde. Men det är rätt lätt hänt att det blev så. Att det blir så. Och då visste jag att jag hade pratat med Johan redan kanske redan 2014-2015 om att då var jag redo att göra hans bok. Mm. Och då var andra förlag inblandade. Och så att vi höll kontakten och sedan så sa Johan att men fan Mats, han, det är han som har varit med och plåtat allting, så han måste ju också vara med på den här boken. Så att det hela utvecklades. Det var inte meningen från början att det skulle bli en sån här coffee table-bok, men sen insåg då att Mats satt på 2000 bilder som ingen har sett, som har legat i hans byrålåda i negativ, de flesta, eller på hans hårddisk. Så är det klart att vi gör en coffee table-bok. Och där kan man ju säga att det var ett väldigt annorlunda arbete för mig. Just göra en sån här bok. Det har sugit musten nu med totalt, om man ska vara ärlig. Ja. Det har varit väldigt, väldigt intensivt och väldigt mycket arbete just med att få varje sida till ett konstverk. Liksom. Mm. För att det ska vara liksom godis på varandra uppslag. Så man har ju både Johans story som går som en löpande text genom första halvan av boken. Och sedan så har man ju då bilder överallt, så bilder som bakgrund och bilder på bilderna och bildtexter, både långa ingående bildtexter och kortare bildtexter. Och sedan då har jag plockat citat från mina intervjuer som är korta citat eftersom de har aldrig publicerat i USA. Mm. Och den här boken släpps bara. Så att då citaten ligger med också. Man kan liksom välja vad man vill titta på varje sida och varje uppslag. Och få det över 340 sidor. Jag ser jobben. Jag har tagit mycket engagemang och tid på jobb, absolut. Men boken är precis som jag vill att den ska bli nu. Anders Vestader har gjort ett fantastiskt jobb med att designa boken. Bara liksom välja upp 750 av max 2000 bilder. Det var ett kärt besvär, så att säga, men det är så väldigt mycket tid. Många sena nätter måste jag upp liksom, och gått igenom allting. Och sen bara kläcka alla bildtexter. Men det är ju jävligt, jävligt kult att det kommer en bok med mycket bilder från den perioden hvor det faktiskt nästan inte är någon böcker med mycket bilder. Så det gleder jeg meg veldig til, selv om jeg er jo sånn, favorittperioden min er jo 70-tallet 100% liksom, men allikevel så er det, nå har du såpass mye dokumentasjon fra 70-tallet, og det kommer jo enda mer nå, så da er det bare helt perfekt at det kommer igjen hvor det er 80-90 og oppover liksom, at det... Men forklare, hvilken period handler boken om? Ja, den börjar ju, stora börjar 1980, eller det är en sorts prolog innan då, där en introduktion då när Johan berättar om hur han upptäckte Kiss med Poster och Kiss Alive
och sådär på 70-talet. Men sen så börjar jag liksom storyn med jag beskriver Belling i byfestprogrammet och sådär och Kiss på TV och allt sånt där, hur nytt det var. Och sedan då Johans första konsert då, som var i Eriksdalshallen 1980. Och det är därför vi, den här bilden är ju backstage från Eriksdalshallen. Och vi har ju köpt oss en massa fina bilder från Peter Andersson som inte heller varit publicerade innan. Nej. För att Johan åkte upp till Rockshot och gick igenom deras arkiv, för de hade inte allting på nätet heller. Och hittade då bland annat den här askrymma bilden på Gene där han spottar blod och Bill O'Coin sitter i bakgrunden. Den, och nu kör vi den som affisch nu i pre-order-grejen. Så storyn börjar där och sedan så första kapitlet heter The Stalker Years. Då får vi följa liksom Johan, han följer efter Kiss limousin på väg till Glädjehuset 84 för att spela in någon lip-sync till Hems of Fire och så här. Han försökte liksom köta sig in för att komma in i publiken och allt sånt där. Och sedan kapitel 2, Crazy Nights in the States, då åkte ju Mats och Johan till New York-området 87 december och hamnade på Bruce Kulicks födelsedagsfest på ett hotell den 12 december när han spelade Providence, Rhode Island. Mm. Och fick intervjua Paul och Eric faktiskt. Helt sådär bara, sånt händer ju inte idag. Man säger nej, så, liksom. Nej. Och sedan så är det ju då Johans story när han blev president, han tog över Kiss Army Sweden och startade Kiss Army Sweden Magazine och sedan blev Destroyer. Tills han då förde vidare stafettpinnan till Stefan Lundqvist, tror jag att det är, innan Niklas Olsson tog över. Så att det är part one av boken, fram till 99. Mm. Sedan part två, då är det mer fokus på livebilder och det är lite stories, men då har vi lagt upp dem som skrivna som brev, typ för att det ska efterlikna Kiss Live utriket med sina personliga brev liksom. Mm. Så det är lite kortare stories. Så att boken uppdelar det i part 1 och part 2 för att göra det enkelt också. Så att part 2 är från Farewell-turnén. Nej. Part 2 är inledes faktiskt med Tommys intervju som Mats och Johan gjorde, som är den enda intressanta Tommy-intervjun faktiskt någonsin har läst. Så den tog jag med. Okej. Okay. Och sedan är Royal Life 35 och Live to Win, Mats och plåtade Live to Win-turnén under Soundcheck också i San Francisco. Bilder som ingen heller har sett. Liksom. Sedan så är det alla turnéer fram till idag. Så slutar de med Kiss Cruise, som det är två eller fyra uppslag från varje Kiss Cruise. Mm. Från nummer 1 till 6. Och där slutar boken. Så att, ja. Så att det är en resa, kan man säga. Hela boken. Det hörs väldigt, väldigt kul ut. Då. Det är en sån... hur känner du responsen har varit från utlandet på den? Känner du att det har varit bra eller? Men... Ja, absolut. Det är ju rätt nyligen som har kommit igång med marknadsföringen utomlands. Men det är viktigt att jag reggar mig på Julian Gills Kiss FAQ då, så har det bara ramlat in hundratals förorders bara därifrån liksom från USA. Mm. Jättesnabbt. Nej, det har varit jättebra. Ja, det är... För det jag syns det är jävligt, jävligt kul att den kommer på engelsk. Alltså, för det jag bara ser sånt som Kiss i Sverige-boken. Den hade haft så sinnssykt potential hvis den hade varit på engelsk. Mm. Det är sånt... Ja, jag tror Marco Rovinen sa väl att de har ju sålt halva upplagan utomlands, ja. Trots att den är på svenska. Så ja, absolut. Nej, men det var också en no-brainer att vi skulle göra på engelska, just eftersom vi hade då en setup med vi har en engelsk distributör som heter Music Sales, som är ledande på musikböcker, internationella musikböcker, som är stationerade i England. Mm. Så att man hade kunnat göra en svensk och en engelsk version, men det känns lite onödigt eftersom svenskar, vi är ju så vana, och norrmän också, på läsa på engelska. Så att det kändes smartast att göra på engelska bara. Varför ska man köpa boken? För att jag ska kunna fortsätta skriva om Kiss. jag måste ha pengar. Nej, men den är unik liksom, i och med att det är så mycket godis på varje sida. För att nu kommer ju, alltså inget fel om så här rena bildböcker, men typ Diddy Silly gjorde någon bildbok.
Och så nu kommer väl Lynn Goldsmiths bok också. Ja. Och vad jag förstått på Lynns bok också, det är att det är inga stories house, utan det är ju bara bilder. Och sådana böcker, man kollar i dem en gång sen sätter man tillbaka sin bokhylla. Men det är ju en bild. Det här är en bok som man kan ta fram flera gånger liksom, och, ja. Och titta in. Lynn Goldsmith är ju också av en väldigt kort period. Då. Det är ju typ... jag husker ikke om det er 77 eller 78 til begynnelsen av 80-tallet en gang. Så det men på en annen side, det er også en sånn periode. Hun har, det som er med henne er at hun har tatt så mye bilder som er veldig annerledes enn det du... De er ikke de vanlige Kiss-bildene, liksom. Men, nei. Det er jo grint. Men jeg har jo oppstått at det er mange outtakes der, för att med dagens internet för dagens ungdomar så kan vi se alla bilder liksom på nätet där. Så därför gäller det att göra någonting speciellt så här, och det är det som vi har gjort den här boken och det är som ska köpa den för tvärpen fråga liksom. Ja. Vad Mats Vassfjord då, hur kan du beskriva han då som de bilderna, kissbilderna som han bidrar med här och vad hur känner man att han är en Kiss-fan? Är det någon skillnad på bilderna från början och nu i slutet? Eller vad? Om vi pratar hans bilder? Vad... Ja, såklart en bättre fotograf. Precis som jag, bättre skribent nu än vad jag var då. Jag började fotografi. Men, nej, men de tidiga bilderna är ju fantastiska för att han... Det är också så i kapitel 2 inledningen att de bara går upp till Polygram i New York och så säger vi är från Sverige, vi skulle vilja ha lite fotopass och backstagepass. Och är ni från Sverige? Ja, varsågod, här har ni liksom, och här har ni adressen till hotellet bandet bor på. Så var det på den tiden. Mm. Så att han har ju liksom pratat i fotodiket redan från dag ett kan man säga. Mm. Så att i och med det så är det ju fantastiska bilder. Och sedan jag som är, eller vi som är lite mer nördar, gillar mer bilder på scenen så här man kan se. Även liksom hela scenbygget. Och man tog även coola bilder från The Shade där man ser, de tänder upp i taket när I Want You börjar och loggan höjs och sådär. Ja, men även, det finns väl någon bild man har sett på nätet tror jag. Precis. Som är... Ja, det man har sett även. Och jag la även upp, för Johan har också pratat en del såklart. Och han, det är den fräck bild som jag la upp på bokens Facebook-sida. His Classified Facebook. Där Johan har pratat sidan av Crazy Nights, man ser liksom rampen och hur den ser ut från sidan USA-turnén. Och den vinkeln har jag aldrig sett innan. Så att, det är sådana bilder som jag älskar att se också. Mm. Här, vi skulle önska att de hade tagit bilder allerede på 70-talet, så kanske vi hade fått sett Destroyer-scenen faktiskt. Ja, det är inte mycket som man önskar. Jag pratade med Alex Bergdahl om det för ett tag sedan och sa liksom, tänk om vi hade varit där vi är idag när Vinny var här 96 liksom. Mm. Tänk man kunde sitta ner med Vinny då och ställa och göra en sån intervju som man kan göra idag liksom. Men då var man ju så pass liten så att en tidsmaskin hade jag varit på i många fall. Och just med Vinny, det är ett kapitel med bara om bara Vinny Vincent då, 96. Och då hittar Johan en massa bilder när de är ute och vandrar i Sätra centrum. De hälsar på Johans mamma som jobbar tunnelbanestationen där. Och Vinny går in och säger hej. Så träffar de hans pappa som förlorar ut efter pressbyrån. Så Vinny säger happy birthday till Johans pappa. Och det finns bilder på allt här också. Så går de runt i snön där i Sätra. Och Johan tog dem till vårdcentralen på natten. Johan tog ju Vinny till vårdcentralen i Sätra för att just skulle upp av fingrar och det här ryktet om varför han inte spela. Så att, det finns gott om stories och bilder liksom. Så att, ja. Mm. Får nästan ta med boka och visa till Vinny i Atlanta i januari då, så det ska jag. Absolut, absolut. Vad blev du mest överraskad då? Eller vad... Ja, av storiesna och det som killarna har berättat för dig. Men det var ju just för enkelt allting var på 80-talet. Och det här som sa med Vinny till exempel. Jag klämde verkligen Johan för det här, men stämmer det verkligen? Det här med att han hade skadat sig och han inte kunde spela lead.
Ja, jag tog med honom till vårdcentralen. Men var det mig hos läkaren? Frågade Jonas här, liksom, röntgade hon någonsin hans fingrar? Nej, jag var faktiskt inte med in hos läkaren. Så att, ja, det är så wonderful conspiracy theory, skrev jag. Så, men det finns ju många sådana stories. Så de var ju hemma hos Bruce Kulick 2001 tror jag det var. Mm. Samma med någon number show. Så de var ju, de har varit hemma hos Bruce Kulick och Johan, de skulle ju åka och hälsa på Kiss i Säker Circus, under Säker Circus-inspelningen, men det blev inte på grund av sjukdom, liksom. Det var ju för att Peter var inte där, liksom. Okej. Okay. Det var under den turnén. Så istället så träffade ju Johan, han träffade på Ace utanför Key Club, och Ace var Ace, liksom, som man kan vara full och otrevlig. Så Johan skällde ut honom efter noter. Och där kommer med Wendy Moores bok sedan, Into the Void with Ace Frehley. Mm. Hur en fan kom fram och Ace betedde sig underligt, liksom. Så fick jag Johans sida av den storyn. Så, ja, till exempel. Kul. Och det som var mest intressant faktiskt var ju att Johan var ju med i Cherokee-studion under inspelningen av Hot in the Shade, ja, tillsammans med Salma Oja. Just så det, finns ju K-reportage därifrån. Exakt. Och han fotografer som tog de här bilderna, han heter Rick Gold, han är fortfarande aktiv. Vi köpte loss några bilder från honom till boken som heller ingen har sett. Därpå sitter vid mixerbordet och är så jättestylad. Ni kanske kommer ihåg att han har så jättekonstig lugg i pannan. Eller så här, sitter en påmålad, ja, hårtester eller någonting. Så att vi har med bilder därifrån också då, som ingen har sett. Just där, höra Johan berätta om när han sitter där och äter popcorn med Paul Stanley. Liksom, för båda två liksom, wolf it down. Jag vräker i sig popcorn. Så att han satt där och så helt plötsligt så var han tom och så känner bara vad hans händer. Så här var det och fäster deras blickar av varandra som en lite romantisk ögon. Och senast gick Paul in och spelade upp Forever för första gången. Och liksom, Johan hörde mig en gång, det här kommer bli en hit. Och Gene spelade upp sina låtar som då lät som de gjorde. Liksom. Och det sa Johan till honom också. Men det var roligt hela den grejen för att Johan jobbade på Polygram för den tiden. Det var ju så, och Salme jobbade också på Polygram. Och då när OK ville skicka dit Salme, eftersom hon då hade vunnit till dubbelt och redan gjort en OK rekord för dem 1987, så ville de skicka henne. Men då tyckte Johan, vänta nu, jag är ju större kissan och Salme, så att jag får följa med. Så att han typ köpte in sig på den här resan. Och det ska vi vara glada för idag, eftersom Salme inte pratar om Kiss längre, men nej. Johan gör det i den här boken. Men just det kan jag tycka lite, tycker jag var mest intressant faktiskt från Hot in the Shade inspelningen. Det är coolt. Sånn som jeg har forstått, så du har brukt en del av artiklene dine i boka også, som spretter litt utover, har du ikke det? Nei, ikke artiklene, utan som jeg sa innan, sitat fra artiklene, ja. Ja, precis. Så det är bara kortare citat som jag då har plockat och som första gången folk kan läsa på engelska. Så. Jo, men det är jävligt kul att ha gjort det då, för då blir ju allt lite mer levande liksom. Så det... Ja, jo, absolut. Precis. Och sedan, Mats var med en stor då, för han var ju plåtare när Paul gästade Cinderella spelade i Stockholm 87. Så att jag tror det finns med en eller två bilder i Kiss i Sverige-boken. Vi har ett fotslag med alla bilder han tog där, tror jag. Och då kommer ju Mats till tals att berätta om upplevelsen där. Och likaså, vi har ett litet slut på ett kapitel som vi kallar för Press in the 90s. Som handlar då om deras press och promo-grejer för Revenge, Live 3 och Kiss My Ass. Och eftersom jag då uppe på Kiss My Ass så berättade jag då en liten story om Eugene kom ner liksom och hängde med mig en kvart. Och det var så här extremt stort fanboy moment. Jag var ju 16, bast tror jag var. Och sedan i slutet då i Kiss Cruise så, med de här lapparna då, så tror jag att Mats och Johan skriver varannan story från varannan cruise då liksom, om upplevelserna just från dessa kryssningar. Mm. Hur mycket är det för 80? Vad sa du? Hur mycket är det från 1980? Hur många uppslag har du tagit med?
ska vi se. Jag tror det är 3 uppslag från 1980, 6 sidor. Okej. Okay. Eller om det är 5 sidor. Och sedan så är det väl 2 uppslag från Likitab, 2 uppslag eller 4 uppslag från Normalize, någonting sånt där. Mm. Och sedan ett uppslag när Paul var här på Asylum promo besöket 85. Och sedan så brukar vi gå med Crazy Nights in States. Mm. Mm. Så vi nej, men jag bara tänker där. Ja, Magnus, vad är det? Nej, jag hade väl inget så mer direkt. Vi pratade om Johan Kihlberg då. Hur har hans utveckling varit genom åren då? Jag menar, tillgång och nyfikenhet, har den varit stor hela vägen, eller hur känner du? Jag frågade om just det här. Är du fortfarande lika stort Kiss-fan? Vad sa han? Han sa väl att han inte är lika sjuklig längre. Just som det var 85 då när Paul var här och under hela 80-talet. För att då, han tyckte det var jobbigt. Han tyckte att det var, han mådde fysiskt dåligt när han var här för att han var rädd att missa någon sekund. När de var här liksom, han var så obsessiv med det hela, out and out. Han var out and out obsessed, som jag har skrivit. Så att då när Paul var här 7 dagar under Asylum eller vad det var, så när planet väl lyfte så kunde han liksom andas ut och han hade inte sovit på en vecka. Så att han var ju ett sånt fanboy och men han är fortfarande liksom han är fortfarande där. Ett tingling sensation som vi alla har när Kiss är på svensk mark, såklart. Jag har ju som känslan att han tar det rimligt roligt när han nå för tiden när han först gör ett land. Ja, ja. Jo, nej, det är väl tur det, annars så det är väl ingen som orkar vara ett sånt fanboy hela livet, så det är sjukligt. Hade varit nej, men jag känner mig igen, för jag i det ögonblicket jag är en sån. Jag blir inte sån där wow, nu sker detta här liksom, men det är sån jag är mer sån, hvis jag kan, för mig blir det mer sån samlingen, hvis jag missar ett land som jag ska hata i, då blir jag sån. Det är sån där, men akkurat ja, själva upplevelsen är grejt. Jag vill minnas att jag såg dig i Stockholm där efter du hade pratat med Paul och så här, och jag menar, som du är ju en rutinerad journalist och har träffat väldigt många och sånt här, men ändå så såg man i dina ögon att du hade gjort någonting som ändå någonstans är lite speciellt, att träffa och sitta och prata med Paul, alltså man, men du gick ju inte runt med det här 16-årsleendet så, men man såg ändå att ja, skönt, jag har fått gjort det och det gick bra och sån här, alltså du såg tillfredsställd ut. Jo men jag tror att hvis inte Carl hade varit sån, så hade han grejt att göra de tingena han gör så pass bra som han gör. Nej. I det ögonblicket du mister det, så har du, då är du bara en av de andra som bara är där på jobb, alltså. Ja, men jag tror i och för sig att man, det är ju svårt att gå i den fällan ändå, för jag menar, man sätter ju ändå på sig någon form av man är professionell hela vägen, men det är ändå ens barndomshjältar är ju ändå, det är mycket känslor, om man säger så. Någon kan ju vara jättekänd, alltså man kan intervjua kungen eller vem det nu är, men jag menar, Paul Stanley och Gene Simmons, de är ju väldigt speciella för en, misstänker jag, även för Carl då. Jo, absolut. Mm. Framförallt i början känner man att polisen gick upp så här, och det gör det ju fortfarande också, men det, i grund och botten så handlar det mer om att jag är med på helspännande att göra ett bra jobb så här, liksom, och sedan om det är på Stanley eller om det är David Coverdale eller vem som helst då, så är det mer den inte nervositet, men själva prestationsångesten då, som jag nämnde tidigare. Men självklart liksom, på Stanley kom in där och ge mig en sån brotherly fist bump och sådär. Jag skulle ljuga om det inte kändes bra liksom.
Klart att det är sjukt. Liksom. Det är sjukt. Ja. Vilket datum släpps boken? Om nu är ingenting skitser så boken är i tryck nu. Så att jag kommer förhoppningsvis få den i mina händer slutet på september här. Sen ska den in i lager och skickas ut och allt sånt där. Så att 26 oktober är release-datum för den. Mm. Och då folk som har förbeställt den eller nu fortsätter förbeställa den fram till dess kommer få den i brevlådan torsdag den 26 oktober. Och sedan fredag den 27 oktober så kommer jag ha releasefest på Sticky Fingers i Göteborg. Johan kommer ner och vi kör upp en Q&A på scen, så vi kommer ha lite kiss quiz. Och jag har satt ihop ett litet all-star-band med lite kända personer. Ingenting inte spikat än. Vi kommer göra ett Facebook-event snart för det. Sen dagen efter lördag den 28 oktober så är det releaset på Hard Rock Café i Stockholm. Och det är Halloween-helgen där, så att vi kommer att ha lite smink, kiss-smink, tjohej. Men det är mellan 12 och 3 på eftermiddagen redan, så kommer vi vara där, jag, Mats och Johan, och snacka om boken och sälja. Liksom. Och sen efter klockan 10 så äter de upp igen och då blir det lite mer kissfest och lite mer mingel. Och då är vi fortfarande där såklart. Liksom. Ja, och Johan kommer till Oslo när Bruce kommer hit på Olsen också. Så... Just det, jag och Johan... Vet i alla fall kommer jag vara uppe i Oslo. Ja, du kommer du också. Kul. Ja, jag kommer också. Mm. Och sedan så kommer Johan vara i Helsingfors den 25. På det är ett sport de kör där. Ja, vad bra. 25 november. Och sedan så får vi se. Som sagt, vi har ju Atlanta i januari. Vi får se. Eventuellt så är vi där också. Och det har varit jävligt kul. Ja, så att nu kör vi. Vi är i så fall fem, det är i så fall fem norrmän som ska över. Så får vi se. Okay. Men det är ju jävligt många andra amerikaner jag känner som ska dit, så det är sån event jag garanterat tror kommer att bli utsålt nästan alltså. Ja, absolut. Blir det nu något mer videohälsning från Vinny så ser jag ingen anledning till att det inte kommer bli utsålt. Nej, men jag är rimligt säker. Hvis det kommer en videohilsing från Vinny så är jag rimligt säker på att han kommer då. För då har du liksom då har du brutit den gränsen som är att visa dig, och det tror jag är det stora grejen hans alltså. Absolut, absolut. Men vad är din känsla med Vinny och allt som har hänt de sista veckorna? Koll. Nej, det är väl underbart att om man kommer ut och visar upp sig i solljuset. Det är ju jättebra liksom. Jag tror inte han har mått så bra de senaste 20 åren. Det är ju nu du ska säga att jag intervjuade han igår och det är nästa omslagsstory. Nej, men vi har självklart försökt. Vi har försökt. Det ska gudarna veta. Och jag hade ju de här kontaktuppgifterna till när han bytte advokat för något år sedan eller två. Så jag hade ju kontaktuppgifter dit också. Liksom. Men har ju inte varit lätt att få honom att ställa upp på en intervju. Men jag hoppas ju att under den här Q&A nu i Atlanta att folk... Att det inte kommer vara så här pre-screened question som det är på Kiss Cruise till exempel. Så att folk... Ja. Så att de vågar ställa lite mer så här djupgående frågor. Hur det är med honom och hur det har varit med honom och så här liksom. Och sen om han då väljer att klä sig som en kvinna och gå under ett alias så här liksom, det är många gamla hårdrockare som gör det utan någon anledning. Mark Free och sången är Life of Agony, Keith Caputo, så att men det är ju Det, jag vet inte hur mycket av allt det som är sant liksom, men det tyder bara på att han inte lätt att leva i fel kropp så att säga liksom. Så att han har ju haft det tufft med allting på alla plan. Jag hoppas på att han ska göra en ny musik som är bättre än The EP som kom 1996. Ja, men det lurer jag väldigt på alltså, för det, hvis du hørte den där Treesides episoden med Derek, hvor han pratade, så virker
jeg fikk veldig følelsen at, at han kom til å slippe noen musikk der også, at han kom til å selge noen musikk eller noe sånt. Altså. Nei. Nei, du snakker om det her Warrior-greien, for den er vel, jeg tror ikke Vinne ligger bakom den, eller? Nei, men jeg fikk veldig følelsen fra Derek når han, når han snakket med Treesides, at, at antageligvis Vinny kommer til å slippe et eller annet med, som han selger på i Atlanta. Men det hadde vært spennende. Hvis vi, kanskje vi plutselig får det der bokssettet som, han skulle komme i, som skulle komme på 90-tallet. Liksom. Det. Slipper nytt. Nå forstår du det norsk. Ja, at han slipper nytt. Det hadde vært grymt, absolutt. Absolut. Men är det inte så att jag menar, en signerad bild eller en bild med han tjänar ju mer på det än att sälja en CD-skiva eller vinylskiva. Jag menar, både och, Magnus. Både och. Både och, ja. Sen som jag har sagt tidigare, han kan ju sälja gitarrer som han signerar också. Mm. Jag menar, det har ju blivit en stor business med Gino Paul. Så jag menar. Ja, men vi var väl inne på det tidigare avsnitt att 96 så kunde inte Vinnie Vincent sälja så mycket mer än sin nya EP och kanske signerade kort. Idag är ju marknaden helt annorlunda vad fansen vill ha. Man vill ha bilder och signerat och sånt där. Jo, men det är ju det, alltså, att de har funnit ut en, i forhold til de expoene, så har de funnet ut en mye bedre forretningsmodell enn det det har vært før i forhold til at, å tjene mye penger. Jo. Jo, så er det. Så er det. Ja, hva annars da? Gene Simmons og Ace Frehley skal samarbeta nu også. Og Gene skal släppa sin jättesamling her. Hva känner vi for det da? Jag med Gene och Ace, man vet man aldrig förrän det man hör det liksom. Jag vet ju fortfarande på att föra Hot Lips som de gjorde en demo på 1989. Yeah. Men självklart något nytt också. Men nej, jag ser fram emot Gene Simmons-boxen väldigt mycket. Framförallt hoppas att det är korrekta liner notes också, så att man verkligen ser det här och det här datumet spelas in i den och den studion. Hoppas verkligen att han inte slarvar med the liner notes. Och sedan så kommer jag inte flyga hit honom för att visa upp The Wall för mig, utan jag kommer nog köpa den senare. Men jag bara så vi, ja, de flesta av oss har ju säkert sett den där promovideon som blev sluppet lite för tidigt nu. Så där ser du ju den boken som följer med, ser ju ut som det är själva häftet med CD:erna, för det var de arkena såg ju så tykka ut, så det är säkert att putta in CD:erna efterhvert i den boken, så står säkert tingene vid sidan i boken. Okej. Okay. Ja, det var gult. Men nå, etter hva jeg har skjønt, så ja, vi vet jo ikke egentlig hva ting kommer til å koste før i morgen, så jeg synes liksom den der diskusjonen på priser er litt sånn, så lenge man ikke vet 100% prisene, blir den diskusjonen litt bare meningsløs. Ja. Men det eneste er at det kommer til å bli sikkert å bli dyrt. Ja, det blir sikkert. Ja. Ja, jo, det kan man vel, det kan man være sikker på. Ja. Så jeg tror nok, jeg har litt følelse at det blir meet and greet med box. Ja, det blir spennende å se om ni i Norge får ihop så at han kommer til Europa i alle fall. Oljen bør jo sine nu, så det kanskje er svårt. Ja, men jeg bare så på den lista over sånne kontakt steder, og der stod Finland. Okay. Så jeg har litt sånn vanskelig for å skjønne at Finland skulle være mer kjøpevillig enn Norge og Sverige, liksom. Men det, ja, jeg vet ikke, kanskje det ikke om det finnes fem stormrekker Kiss-fans i Helsingfors, så kanskje det er for det. Jeg vet ikke. Men det, han kom, problemet er jeg tror ikke det blir så dyrt. Jeg tror ikke han legger det sånn opp at han reiser rundt og treffer to personer der, fire personer der.
Och två personer där liksom. Jag tror att den billigaste versionen blir sån att han i så fall räknar med att han har 20-25 pers på vart ställe han kommer till i så fall. Altså. Mm. Eller det beror väl på vad de betalar. Om det är två personer som betalar lika mycket som 25 personer i ett annat land så varför inte? Nej, jag har ingen aning, jag bara spekulerar. Nej. Jag har inte följt jättenoga så här. Jag är mer nyfiken på vad som är i boxen än själva hans the experience så att säga. Men det är så man säljer musik då liksom. Ja. Det är ju därför livekonserter fortfarande då att folk vill ha en experience liksom. För det fattar ju Gene, så är det därför han gör den här upplevelsen av det hela. Så det är ju helt rätt tänkt, absolut. Men ni har inte någon sån variant på eran bok att du kommer hem och läser hela boken för någon eller? Ja, jag kan kanske dra mig till Hisingsbacke om du står för spårvagnskostnaden. Kommer jag läsa något för dig. Ja. Men de skrattar, men du och jag är från Göteborg och du vet ju att spårvagnen går inte till Hisingsbacke. Så att, nej, jag vet inte. eller så har du tagit en halvtimme klockan 11 varje kväll. Ja, det är det varit något. Nej, men kolla det finns ju... Något för alla. Nej. Men jag satt och tänkte på det. För nu har du har ju intervjuat de flesta medlemmarna ett par gånger. Vem är din favorit i band att intervjua egentligen? Det är olika, men Paul skulle jag vilja säga nu. För han, det känns som att han blir mer och mer öppen för varje intervju som jag gör med honom. Sådär. Så att det blir lättare och lättare och kommer de in på skinnet. Sådär. Gene är sådär, han kan vara, det beror på vilket humör han är på. Mm. Om han är trött eller om han är pigg eller om han är sådär, en dålig dag eller om han är trött. Liksom. Han är alltid professionell. Och Ace är rätt, kan vara rätt rolig också, men det tror jag tag med Ace och få honom att minnas saker. Jaja. som han sa senast jag frågade alltså jag har gjort så många intervjuer med de här gubbarna som inte publicerar den så att vi det kommer komma Kiss-artiklar lång tid framöver i Sweden Rock. Men det var jag pratade med Ace för ett tag sedan om hans gitarrspel bara alltså så, man kommer ihåg en fråga som jag grädde lite grann i, ja men Talk to Me, den skrev ju, det är ju öppen stämning i den liksom. Jag var den första åten skrev med öppen stämning och hur skrevs den? Var den slump att vi tar om stämning så eller? As you know Carl, I'm brain damaged, I don't remember such things. Så. Och där så fortsatte sådana nerdfrågor och så, ja men du vet intro till Dark Light. Var det influerat av Jaws high-end tema så här. Maybe you may be right, I don't remember. men samtidigt han är ändå så avslappnad och skön med det hela liksom. Han är inte stiff eller så, men han kan vara lite svår på det sättet. Rolig att prata med, men svår att få vettiga saker över sig. Vad tror du, Paul, vad är det som har gjort att han har tagit den här vändningen? Vad är din känsla? Ja, men det är, han släpper garden mer och mer. Ju äldre han blir, liksom, han har inget kvar att bevisa. Och för honom då få familj och småbarn och allt det där liksom, på ålderns höst har nog betytt sig mycket för att han ska bli mer bekväm i sitt eget skinn. Och så då blir han ju mer... mer bekväm utåt sett också. Så att, jag tror det är så faktiskt. Ja, precis. Hur Kiss status då rent allmänt nu när du jobbar för Sweden Rock och sånt där? Alltså de sista 10 åren, hur skulle du beskriva att varumärket Kiss är för hårdrocken eller för allmänheten? Ja, men det är ju gigantiskt. Det var ju en extrem hype där för 20 år sedan med reunion och sådär. Mm. Alltså så
kommer det så här vaksura människor som tycker att de har inte sålt ut Tele 2 än. Så där, liksom. Då säljer de ändå 24 000 biljetter i Stockholm bara. Så att det är ju enormt, det är ju gigantiskt. Så har det alltid varit Kiss och Sverige. Det kommer alltid vara. Jag vill säga att Kiss är ett större märkevara, en starkare märkevara idag än det var i 96. Okej. Okay. Ja, du menar att varumärket är starkare än 1996. Ja, för nu är det något som står där. Den gången var det hype som fort bara kunde pst. Och så fanns ju inte nätet på det sättet på den tiden heller. Så nej, det är klart. Det är mycket också. Det är klart. Men alla de här klassiska rockbanden har ju blivit allt från Whitesnake till whatever. Alla de här gamla banden, det kommer ju inga nya. Nej. Och alla de här klassiska rockbandens musik är tidlösa. Så att i och med det växer sig alla de här bandformärken starkare och starkare för varje år. Mm. Inte bara Kiss. Nej, det är helt klart. Bara tänker. Ja. Vi kanske börjar känna oss färdiga. Nej. Det är massa att spöra Karl om. Kör på. Nej, jag bara tänker på sån där... I forhold til det at du valgte en Kiss-bok å skrive nå med forlaget i første omgang, det sier jo litt om hvor mye lettere det er å selge Kiss i et marked enn de fleste andre band egentlig. Men jeg mener, hvis du hadde skrevet et bok om en annen artist, så hadde du, jeg regner med at du ikke hadde regnet med å selge like mye hvis du skriver om en annen artist enn hvis du skriver om Kiss. Nej, precis. Och det är så tacksamt också eftersom jag då har alla de här kanalerna som man kan utnyttja. Liksom, alla de här forumen på Facebook och överallt. Liksom, så vet jag hur man ska nå ut med en sån här bok worldwide. Så att det har ju underlättat väldigt mycket också. Men med tanke att göra en sån här comfortable bok, det första vi gör var kanske inte... det bästa i många synpunkter. Det bästa? Nej, men alltid. Det har lagt ner på det här projektet liksom, just med att det är en comfortable bok. Mm. För att vi kommer ju fortsätta ut böcker, liksom, jag och Gain. Men nästa bok lär ju bli en persons självbiografi som jag förmodligen kommer skriva. Jag kan inte säga vem det handlar om än. Det får vi se. Och min dröm har ju länge varit att skriva en Alice Cooper-bok också, en typ som Den osmäckade sanningen, fast med Alice Cooper också. Så det lär också hända någon gång. Så det kommer inte komma fler kissböcker än den här kampen nu. Men hvis du ska fortsätta att skriva något sånt som en Cooper-bok har varit väldigt kul, då, fortsätter du att skriva på svensk eller på engelsk då? Då vill jag skriva på svenska. Men sedan då, om jag då blir spökskrivare åt andra artister, så kommer jag förmodligen skriva på svenska. För nu pratar vi svenska artister då. Och sedan får någon annan översättare till engelska. Liksom. Så slipper jag det. För jag menar så Cooper, hade du verkligen tänkt en bra engelsk biografi då? Jo, precis. Men jag känner att jag, eftersom han är bredvid Kiss så är han min husgud, så skulle jag verkligen vilja göra den så, ja, samma inställning som jag gjorde i Den osmäckade sanningen. Och sedan så självklart vore det ju jättekul om någon ville översätta på engelska och sätta på engelska marknaden. Ja. Men då finns det ju redan den här andra värdelösa boken, Welcome to my nightmare, på engelska. Liksom. Så då kommer det bli svårt att sälja in den här. Nu spekulerar jag bara. Min dröm är i alla fall att skriva en Cooper-biografi på svenska. För mig som också, jag har lite samma förhåll till Kiss och Cooper som dig.
Så sånn der, for meg er den eneste virkelig, bra Cooper-boken er Dennis Dunaway-boka, faktisk. Så den... Mm. Ja, den er grunn, Ja. Jeg har skrevet boken. Hur lör frågan? Eller var det någon fråga? Nej, att jag bara att den bör komma på engelska för jag syns det är den enda den Stanway-boken är den enda Cooper-boken som egentligen håller mål. Nej, Alice in bok själv är ju den där golfgrejen är bara helt hopplös så där. Ja, jag vet, Där måste jag ju den Super Duper Super filmen som kom. Ja, ja, ja. Den var ju bra. Men Dennis bok, den är suverän. Jag skulle liksom, han går in och han beskriver hur han kom på lyriken till Black Juju och exakt som han tänkte med varje rad han skrev och sådär. Så att ja, det är en fantastisk bok. Om vi nu ska prata Alice Cooper i den här boken. Ja, men det akkurat idag pratar vi om dig så det är dig och Kiss och allting okay. Så det är helt Ja, det är bra. Jag tror väl vi har nog så många här som liker Kiss som också liker Alice Cooper, så jag tror inte det är det stora problemet. Det känns som det går hand i hand. Ja. Ja, lite. Nej, jag träffar ju Alice fru mitt band Tennis 23rd Street med Jimmy Rudolfsson och Sofie Gustafsson. Vi spelade även Alice Cooper covers. Gjorde vi Lipstick & Fingers den här pre-showen som Alice band hade. Men så, vi visste att Alice skulle komma och gästa också, så att, det var ju stort som allt. Men då Alice fru var med, Cheryl, som har varit gift med sedan 76. De blev ihop 1975 när hon började som dansös. Så jag pratade mycket med henne där i logen innan och sa att jag ville gärna intervjua henne också för en potentiell bok. Och hon är väldigt amerikansk, artig och trevlig. Kristet, artig och trevlig också liksom, för den delen. Ja, ja. Så att hon visst kontakta människorna här såg det bara. Jag gjorde ju det, men jag hörde ingenting efter det. Så att, vi får väl se. Men ja. Så att, det är precis som att det stod så mycket sanning att jag vill prata med så många som möjligt. Och då hade jag inte velat prata med Cheryl Cooper om att hon är gift med Alice, utan just om hennes danskarriär. Hon har dansat med Alice till och från 1975 liksom. Så att jag vill prata med så många människor runt om Alice Coopers sfär, precis som med Kiss-sfären också. Mm. Men bara hon må ju ha en väldigt spännande historia i förhåll till... Hvis du tenker på den perioden med Cooper 78-79 og begynnelsen av 80-tallet, må jo være en utrolig spennende historie i det hele tatt. Sikkert jævlig, sikkert jævlig trist, men spennende. Ja, absolutt. Absolutt. Ja, men finnes, jeg har jo intervjuet Mike Pinera som spiller gitar med Alice 1980. Och även Eric Scott, han går också få tag på som producerare. Special Forces till exempel och sådär. Så att, och jag jobbar fortfarande på den hela graalen nu, en Bob Estrin-intervju. Jag har kontakt med Estrins assistent, mailkontakt, och jag har ju en god vän som spelar på Alice Coopers senaste skiva som också försöker hjälpa mig att set up med Estrin där. Så att jag håller tummarna för det. Honom ska jag verkligen jag pratar om mycket med. Bara inte nämna att du har snackat med Julian, så är det. Jag har hört den storyn. Alltså sån är bara så jävligt trist, för de verkar som Julian är en jättekul fyr och Bob Esrin verkar som en jättekul fyr, så det är bara så trist att sånt ting sker i det hela tatt. Ja, jag vet. Ja, så efter det här hände så gjorde jag ju en jättelång intervju med både Gene och Paul om Destroyer som kommer komma in framför det, Sweden Rock. Och då, Paul hade ju inga som helst problem att höja Estrins input till skiarna liksom. Så sur kan han inte ha varit heller. Då jag vet inte hur seriöst det är, hur allvarligt det där var. Många konstiga saker som händer. Ja, det är sådana... Men det är säkert det att Estrin har säkert inte hört det direkt från Paul, han har hört det genom någon andra, tänker jag. Så det Så det är alltid skit sånt. Har du grejat att bli ovänner med någon artist någon gång efter som inte vill prata med dig igen?
uttryckligen inte vill prata med mig igen. Nej. Nej. Det är mer jag själv som inte vill prata med dem igen. Nej, jag fick... Det är rätt uppmärksammat i den här boken då. Min beef med Dave Mustaine. Ja. Och några år efter så blev jag erbjuden om jag ville intervjua Dave när Megadeth spelade på Sweden Rock. Och så kände jag bara, nej. Jag har redan pratat med honom. Så att istället, för att det skulle då krockat med att intervjua Nicky och Dregen i Helicopters efter deras comebackspelning. Ja. Och jag pratade mycket hellre med Nicky och Dregen om Helicopters än pratade med Dave Mustaine igen. Det kände jag väldigt, väldigt gott. Det var lite så det utvecklades. Ja, det er helt utrolig. Jeg tror kanskje ikke du skal spørre Eric Singer om parikken en gang til. Det er sånn. en gang i rekken. Nei, men det var jo det at det var jo så stor grej i alla forum liksom. Men vad har han på huvudet liksom? Hur ser han ut? Ja. Det var mer det på något sätt jag kom in på det, jag vet inte. Så att det konstigt att han behöver ju inte peruk. Men han har ju... Ja. Hår, liksom. Så jag förstår inte varför han har den där bävensvansen på huvudet. Det är på grund av att han inte vill klippa hår och farga hår längre, sånt. Ja. Men det ser ju ut som han har arvat den perukken Peter Criss hade i 2003. Så det har ju varit mycket recirkulering av kostymer och sånt ting, så där har du den parrycken, det är den Gene hade på Animalize turnén. Den hamnade på hodet till Peter i 2003 och nu är den på hodet till Eric Singer, sant? Det kan frågan om. Jag är bekant i Norge som hävdar att det. Men Eric Singer är väl lite han är inte lika rutinerad intervjuobjekt på det sättet att han kan gå i de här fällorna och bli arg och eller hade han kunnat strunda din fråga på ett snyggare sätt eller vad för jag får en uppfattning att han det hade han kunnat göra hade han bara sagt liksom hade han bara nöjt med att säga att det är ingenting jag tycker man ska prata med en intervju då hade jag skitit att ta med det, då hade det inte varit roligt. Men eftersom han då fortsatte liksom, ungefär som vad jag skulle fråga vilken sexposition din mamma gillar, då blir det ett roligt svar plötsligt. Då är det klart att ta med det i artikeln. Så att, hade han skött det annorlunda så hade jag skett att ta med det liksom. Jag lå nästan på golvet och lo när jag läste det. Alltså. Det är bara sådana... Det var jävligt underhållande. Men, å andra sidan är det ju mer tacksamt att fråga Eric Singer än fråga Paul samma fråga, eller? Nej, men det var lite grann det som jag gjorde redan 2010 med Paul när han pratade liksom om hans botox-grejer och sådär. Och det var väl runt den perioden det blev så här väldigt uppenbart att han hade liksom peruk på scen eftersom han var kortklippt och sen så är han långt hår på scen. Mm. Det räcker ju att gå tillbaka till den vi unplugged och säga att det är två helt olika hår han har under soundcheck och konserten. Men hans svar var liksom, om jag ville ha de här jeansen eller den här tröjan liksom, det är vad som får en att må bra upp till varan liksom. Så det innefattar väl då hans hår också såklart. Men han har ju själv gått, han har inrymt det sån runt 2004 att han gick på en sån där botox overkill. Han har ju sagt att du kunde inte se uttryck i ansiktet mitt liksom för det var helt. Ja. Absolut, så det har sagt mig också att han vill hellre kunna röra ögonbrynen och ha rynkor än att inte röra ögonbrynen och inte ha rynkor liksom. Så, ja. Nej, men det var väl poppis just 2004 då, med botox. Jag ställer de frågorna för att ingen annan hade gjort det. En människa hade gjort det, vet jag liksom. Mm. Så att, man kan ju tycka att men fan, det är så jävla intressant. Det är musiken som är intressant. Men det var just det för att ingen hade frågat innan. Och sedan så har jag ju
fått chansen att ställa mer musikaliskt nördiga frågor också. Mm. Så ja, det känns bra att jag har om allt. Vem har du intryck husker ting bäst hvis de är i riktig humör i förhåll till såna historiska ting? Ja, vem føler du at de har minner om de historiske tingene best hvis de er i det riktige humøret? Hvem som minns best? Ja, Gene eller Paul, hvis du virkelig går inn på musikalske og historiske detaljer. Bra fråga. Ja, jag funderar just nu. Den intervjun jag gjorde med Gene då, om Destroyer. Mm. Och han mindes fel en hel del. Mm. Och jag fick gå in liksom och rätta honom lite grann. Och då kom hans minnesbild tillbaka som nog var mer rätta. Liksom. Mm. Men jag kan inte ge dem exemplen nu eftersom reportaget får tryckas först. Jag kan också säga. Ja, men det känner jag. Men Gene, det är väldigt roligt. Jag pratade med Mats och Johan då angående boken och Kiss Cruise-grejerna där. Mm. Att någon kryss som till haft det där Ask a Rockstar eller något sånt där. Och så i detta frågequiz med Gene. Och så var det något ämne som handlade om Kiss. Och så en av frågorna var vart togs omslaget till Dress to Kill? Och Gene, han var, kom ihåg, vi gick dit och så efter studion och så gick vi dit. Så att det var i den korsningen, helt säker på att han visste vilken korsning det var och det var till helt fel. Så Paul är väl som minns mest korrekt, kan man säga. Ja. Ja, men det är många Kiss-fans som du kan ringa och väcka mitt i natten och så om jag ringer Carl, när kom Dress to Kill, och då svarar du direkt i mars 75, eller hur? Vad jag tänker. Men när det gäller Paul Stanley, han har ju väldiga problem på scen och med skivor och årtal, och när han reflekterar över första Europa-turnén så kan han ju prata om att den var 75 och 74 och ja, alla möjliga år, så att det tror jag bara är image. Jag blev mer förvånad när någon artist kommer ihåg liksom vad de gjorde för 40 år sedan liksom. Så det är inte så konstigt om man säger fel. Men alltså, du tror det är image, okej? Okay? Ja, i förhåll till Paul så är det för det verkar som han husker så väldigt mycket detaljer om ting. Så då syns jag det är jävligt märkligt att han inte husker vilken låt en skiva är på alltså. Nej, vilken skiva en låt är på. Mm. Det också en rolig anekdot om att skriva till boken här. Ska vi se, Circus Circus-turnén var det. Så var Mats över, jag tror han tog 10 spelningar i stöden, Circus Circus-turnén. Mm. Nej, det var New York-området var det. Och så Paul, han presenterade alltid ljus som this is the first track from the first side from the first album. Det var så han brukar presentera ljus då. Och så sa Mats då till, var det Spike eller Ragman som var Pauls tekniker, jag kommer inte ihåg nu. Fan, Paul, alltså, är ju fel den där kvällen liksom. Det stämmer inte, det var Destructor som är vår ett liksom. Sen nästa dag hade Paul liksom gått fram till Mats och sa, du, var det du som påstod att det var fel, att jag säger fel? vilken är första låten då? Strutter. Strutter. Och då hade Paul den kvällen pekat på Mats och sagt so this is not the first track from the first album. Ja. Han har bara pekat på Mats i fotopitten där som kört igång ljus. Så jag undrar. Det är en av alla stories som är med i den här boken. Kul. Härligt. Vad är det slutet på våran pratstund? Det tror jag. Jag syns det var en fin slut. Ja, du är skicklig. Okej, men då slutar vi den gången som vi alltid slutar. Husker du, vet du, alla vet vad? Ja.
Keep on kissing! Du også, Carl.